Jasmine och välkomna tillbaka till en ny video med min lilla syster. Gud, min röst funkar, det är precis vaknat. Det var en tjej som skickade ett paket till mig från Finland med finsk godis i. Och hon heter Jasmine, tror jag. Eller Jasmine, det beror på hur man säger det. Moomin från Fadze. Who cares, we want to eat it, eat it. Just nej! Oh my god, kolla! Det hände den svarta i Moomin. Den där du fick Moomin själv. Oh shit. Lakish. Hur många Moomin får den? Ett av fem. Vänta, jag måste smaka. Eller ett till dem. Det beror på, alla smaker är ju kanske inte goda. En trea på den. Det är ändå bra lördagsgodis. Det är en av två. Angry Birds. Lakris! Hon gillar inte lakris, det är jag. Det är det värsta som finns. No, Angry Birds. Birds! Angry Birds grej! Det var god, men jag tycker jordgubbssmaken var så här fake jordgubbssmak. Jag känner inte ens lakris. Ja, där kom det. Nej, jag har två med. Etta. Nästa går vi för grej. Nästa grej för grej. En sun... sin... Sinsuki toffee. Sinsuki toffee. Åh, hur fan gott. Det är äpple. Den får fira mig. Den får jag. Nej, tvåa. Den smakar typ ingen mix. Äppantare, nej. Äppantare. Åh nej. Jag är så jättekänslig för surt. Så det här blir intressant. Nu tar vi en. Ta en. Nu tar vi en. Vad sviker jag för? Gud, det här var inte surt alls, det var bara socker. Vad är det gummi? Jag ska smaka päron tror jag, men... Hur många panter får den? Alltså den var inte äcklig, men alltså, jag skulle men det var så konstigt smak. Ska vi testa hennes favorit? Men jag ger i alla fall panteri. Här har vi. Vänta, panteri. Hur många... Det stod på! Så kan du inte säga. Du kan ju titta så här bara. Det är king size! Ska vi testa hennes favorit? King size! Jag kan inte sätta den på vad det är för smak. Kan du inte sätta dig på vad det är för smak? Nej, den var god. Men aldrig, jag hade ätit en liknande. Det känns som att det där kan vara någon så här liknande typ mars. Men jag gillar inte det där som är i mitten. Det gjorde jag. Den här får femma mig. Vad är det för? Nej, en lakris med pineapple. Jag gillar inte ananas överhuvudtaget. Så det alla finnar någon lak. Nej. Grön i, varför är den grön? Nej, den luktar lakris, usch. Men den smakar ananas. Usch. Nej, I think we take a dacapo. Åh, oh, luktar i mörk choklad, luktar till sprit. Visst gör det? Som sån här, är det likörgodis? Ja, fy fan vad äckligt. Du som skickade det här, tycker du om det här? Det känns väldigt vuxen eller så gammelgod. Den här är jag jätteintresserad av. Det står suffeli. Jag vet inte vad det är för någonting, men det ser jätteintressant ut. Aha, kolla, det är någon form av kex. Det smakar gammalt. Det smakar som sådana kakor som man tog i. Typ som när vi gjorde vår testade bulgarisk godis. Allting var 2 år gammalt typ. En hopa toffee. Jag är skittaggad på den här sista. Det är lakris. Det är lakris. Igen. Ja, men jag tycker verkligen inte om lakris. Är det mer lakris? Vi har ju mer lakris. I think I liked it. Hon gillar nog lakris. Blåbär, hallon. Oh. Jag tror det skulle vara krämigt. Nu är jättegott! Nu har vi det jättegott. Vill ni ha fler videos med min lilla syster? Får ni jättegärna klicka på tummen upp. Och ja, min postbox hittar ni nere i beskrivningen. Hon gillar inte den där. Så ses vi helt enkelt i nästa video. Glöm inte att ni älskar er, bye!